och hjärtligt välkomna tillbaka till kanalen. Som ni vet, i min Triss adventskalender så frågade jag ju på sista luckorna om ni ville, med tanke på att jag vann, om ni ville att jag skulle köpa en ny och skrapa alla luckorna 1-24 på en gång. Och jag måste bara säga tack för responsen, att ni verkligen ville att jag skulle göra det. Så att faktiskt så har jag ju skaffat en ny. Så jag kommer bara öppna alla luckor och hoppas att ni håller tummarna att jag kan vinna någonting. Så gud vad spännande. Vi kör igång. Då ska vi se. Vi börjar med lucka nummer 1. Tiotusen, 10 000, 250, 500, 150, 250. 150 och en stjärna. Då ska vi se, där har vi en stjärna. Okej. Då kör vi. Nummer 2. 3 och då blev det en mistel. Och så kör vi nummer 4. Då blev det en krans. Har vi nummer 5. Då fick vi en krans till. Då tar vi nummer 6. Då är det 3 lika belopp igen då. Hoppas vi på vinst. 10 000. 250. 150. 10 000. Tusen. Och 1 000. Nej. Och en tomteluva. Då ska vi se. Där har vi den.
Då ska vi leta efter nummer 7 och den hade vi här nere. Då blev det ett hjärta. Och då ska vi ha nummer 8. Så. Och en snögubbe. Då ska vi se. Där hade vi den. Ja. Än så länge så är det inte så mycket. Utan vi har en på varje då. Förutom 2 kransar. Så det blir ju spännande. När vi fortsätter med lucka nummer 9. Då var det en julkula. Då ska vi se. Och då ska vi ta och hitta nummer 10. Titta där uppe. The little car. Då skrapar vi den. Och då var det ett hjärta till. Då ska vi se där. Och då ska vi hitta nummer 11. Där har vi den. Vi har en mistel. Nu börjar det ordna upp så nu har vi 2 hjärtan, vi har 2 kransar och vi har 2 mistlar. Så nu ska vi gå på lucka nummer 12. Nu får ni ta och hålla tummarna för nu börjar det dra ihop sig lite. Oj, oj, oj. Nu var det en tomteluva till också. Då hade vi den då. Där. Håll tummarna nu. Så går vi till lucka nummer 13. Och vad hade vi den då? Där. Där var lucka nummer 13. Börjar vi med beloppen. 10 000. 500. 1000. 250. 10 000. 250. Vad blir det för symbol då? Där blev det en julgran. Och då ska vi se. Då har vi alltså kommit fram till min födelsedag. Alltså den 14 december. Då får vi väl hålla tummarna där idag. Det blir något roligt. En julgran till. Oj. Titta vilken spänning det börjar bli nu. 2 mistel, 2 kransar, 2 tomteluver, 2 hjärtan och 2 julgranar. Oh, wow. Då är vi uppe på nummer 15.
blev det ett ljus. Det var det första ljuset vi har fått. Och då har vi nummer 16. Och där blev det en snöflinga. Då ska vi ha nummer 17. Där hade vi den. I den lilla snögloben där. Och det har varit en snögubbe till. Och då är det dags för nummer 18. Och det var snögubbe. Då kör vi den. Och då blev det klockor. Fortfarande ingenting. Så tar vi nummer 19. Och där hade vi en tomte till. Nu börjar jag få lite pulsökning. Två jultomtar, två julgranar, två hjärtan, två snögubbar, två tomteluvor, två kransar och två mistlar. När vi går till lucka nummer 20. Vad har vi nummer 20? Där. Och hålla tummarna för att det händer något snart. ...250... ...500... ...10 000... ...10 000... ...500... Och 250. Nej, ingenting där heller. Nu kör vi symbol. Då var det ett ljus till. Då har vi två ljus också. Då blir det nummer 21. Klockor fick vi igen. Oj, oj. Tar vi 22. Och där var det en julbock. Det var den första. Då går vi på näst sista lucka nu då, nummer 23. Och där var det en julbock till. Nu kan mycket hända. Vi har två jultomtar, två julgranar, två hjärtan, två snögubbar, två klockor, två tomteluvor, två kransar, två julbockar, två mistlar och två ljus. När vi går in på den sista luckan, är ni beredda nu? Nu kör vi!
150, 1000, 10 000. Gud, jag får som pulsökning. 500. 10 000. We forgot what you came for. 150, nej. Okej. Symbolen nu då. Kom igen nu. Snälla, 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 snälla. Nej! Det blev en julkula till. Nej, vad synd. Och kolla så ser ut de fingrarna. Jag är helt skitig. Och så var det en nitlott. Men vet ni vad? Det där var så kul. Så det gör inget. Men, så det ser ut. Hur kan det bli så skräpigt av att skrapa en Triss-adventskalender och så smutsig som jag har blivit. Ja, ja. Jag får väl ta och städa bort nu. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här knasiga videon. Så hoppas jag att vi syns i nästa. Och glöm inte nu. Det är inte många dagar kvar. Det är alltså den 28 december idag. Och på torsdag är det nyårsafton. Så vet ni vad? Gott nytt år. Och tack för att ni förgyller min kanal med att ni tittar, prenumererar och tummar upp. Tack än en gång för att ni har tittat. Så syns vi i nästa video. Hej då!